Välkommen till Nördhörnan med Christer, Ivan och Birk. Och idag ska vi prata om det som har hänt med Activision Blizzard på sistone. Och det är ganska mycket. Så vi ska Det är 2 veckor av ren... Ja. det är en massa saker, gott folk. Så vi kommer försöka att ta med så mycket som möjligt och gå igenom så enkelt som möjligt. För att det är mycket detaljer. Det är många som skriver om olika saker. Och folk vet inte vad kommer det vara eftereffekten av det här. På den här skalan alltså. Alltså eftereffekten vet vi redan vad det kommer bli. De kommer få betala ett pris. Men... Ja, men eftereffekten kommer bli ganska så stor, inte bara inom för Blizzard Activision, det kommer bli för andra också. Ja, de måste ändra sin standard. Alltså det kvittar om det är spelföretag eller elektronikföretag eller mjukvaruföretag. Jag tror många kommer bli jävligt rädda och skärpa sig när det här blir klart. Ja. Och men man märker gå lite mer in på djupet. Vad är det som har hänt egentligen? Berätta det för lyssnarna. Ja. Ska jag berätta eller? Ja, kör igång. Det startade inom Blizzard från början. Det är det handlar om egentligen. Men det är Activision och Blizzard. Men den största skandalen är ju Blizzard. Där allt startade och allting hände. Det är att väldigt många kvinnor blev sexuellt trakasserade där. Och blev utsatta för allt möjligt jävla skit. Och när kvinnorna sen gått till deras HR-avdelning, alltså där man klagar och ber om hjälp helt enkelt. Ja, human resource, för de som inte vet vad det betyder. Och berätta vad som har hänt. Då har de blivit bara dissade praktiskt taget. Och de har misslyckats att skydda de här kvinnorna. Som jag förstår inom Kaliforniens alltså delstatslag, så måste företagen skydda sina kvinnliga anställda, eller anställda överhuvudtaget, när de kommer och berättar om allvarliga saker som händer på företaget. Och sådana här saker kan man inte strunta i. Nej, och det anser nu Kalifornien att det här har gått åt helvete och det här är inte okej. Så vad de har gjort då är att de har stämt Activision Blizzard för det här. Och markerar rent av byxorna av dem, om jag förstår. Ja, praktiskt taget. De stämmer dem på jävligt mycket pengar. Och som jag har pratat med massa människor nu inom gamingindustrin. Och eftereffekterna av det här kommer bli som en ringa på vatten. Att fler företag kommer nog skärpa till sig. Det är så det går inom, kan man säga, det är så snacket går just nu bland alla möjliga företag. Att många är rädda just nu att någonting sånt här ska dyka upp på andra företag. Och jag misstänker säkert att fler företag har de här problemen. Och det är säkert hänt sådana här saker på de företagen. Och de är så rädda just nu. Kommer de att gå till pressen och meddela att hej, det finns sådana här problem här också. Det är ganska troligt att de kommer det, för har det hänt på ett ställe så kommer det hända på fler. Ja, precis. Så... Och vad som har hänt nu 2 veckor efter sen allt uppdagades, så har Blizzard-presidenten Jay Allen avgått. Han har steppat down helt enkelt för sin post. Ja. Och det tyckte jag var mer, det var mer det han skulle göra det. Jag tyckte han förtjänar inte sin plats. Och vad som kommer hända nu, det kommer vara 2 personer som kommer ta platsen, som jag fattade som. Den ena är en kvinna som heter Jen O'Neill och en som heter Mike Ybarra. Och som jag förstår på dem så är de väldigt insatta i de här grejerna. Alltså när det gäller sådana här saker med spel och spelindustrin överhuvudtaget. Så jag tror det kommer bli lite
annorlunda styre nu när de här två, och speciellt en kvinna hoppar in i presidentrollen, så tror jag hon kommer sätta ner foten och markera att ni behandlar inte kvinnor som skit mer. Jag hoppas att hon gör det, för som sagt, det här är inte lämpligt beteende på något håll. Nej. Det säger sig självt att om HR-departementet har sjabblat ordentligt, bland annat, det kommer delvis reflektera på presidenten, vilket nu hände. Yep. Det är självklart att han avgår. Men då hoppas jag också att de går efter de här kanaljerna på HR-avdelningen som har trasslat till det för dem. Så jag hoppas innerligen nu att det ändras, både regelmässigt och att de är mer öppna med att det är okej att tala om sådana här saker när det väl händer. Jo. Att man inte behöver dölja det och börja gömma eller inte våga. Nej, om de håller på så kommer det att bli MeToo igen. Ja. Det har redan blivit ett MeToo nästan. Eller... Detta är ett MeToo. Ja, bokstavligen. För vad var det? I World of Warcraft. Så... Just det, de gjorde en demonstration gjorde de nu inom World of Warcraft. Och så gjorde de de som arbetade på Blizzard och Activision, de gjorde en strike för det här. Så ja, det är som Christer säger, det här har blivit ett MeToo bokstavligen, och det kommer säkert bli ett MeToo i andra spelföretag eller du vet teknik och så vidare. Och det var lite liv också bland spelarna. Det var väldigt många spelare som sa att man skulle bojkotta spelarna och deras spel och grejer under en dag eller vad fan det var. Men vad World of Warcraft-spelarna gjorde då istället, det var att de samlades på en plats, gjorde de, i en av världarna. Jag kommer inte ihåg exakt vad den hette, den världen. Men det var ett antal tusen som samlades och protesterade helt enkelt mot det här. Jag tror de var det typ någon timme, sen loggade de ut samtidigt som demonstration, som enhet typ. Jag kommer inte ihåg hur länge de demonstrerade, men det var ett rätt bra tag de var inne och markerade. Det roliga som jag läste, eller fick veta, det var att det var en reporter som skapade en karaktär och gick in i spelet och intervjuade folk i själva demonstrationen i spelet. Det var häftigt. Ja, så kan man också göra. Ja, men liksom, det är imponerande. Han gick in i själva spelet och pratade med dem liksom live via karaktären. Det är journalistik. Det gillar jag. Ja, verkligen hängiven journalistik dessutom. Ja, jo, jag är förvånad att han lyckades skapa en karaktär överhuvudtaget. Varför då? Nej, alltså, hur ska man säga? Det är inte alla som lär sig så snabbt. Nej, det är sant. Man måste vara någorlunda insatt i hur spel funkar om man ska kunna göra det. Och de måste veta vart det ligger någonstans. Det också. Men som jag förstår också här, så är det här hållit på väldigt, väldigt länge. Det finns grejer redan från 2010 redan som har grävt upp redan. Som står i artiklen här i Axios. Det står ju att Ellen, vad står det? Att Jay Allen har ju varit i 15 år. Men om du går ner där under Big Picture på tredje raden där. Så finns det klipp där som kommit upp nu. Där de gör lite allt möjligt. Läs där vad de around the same där står det. The day after the news of the lawsuit broke, Brack sent a letter to employees calling allegation in it disturbing and calling on workers to report misconduct. He did not mention he had been accused in the suit for failing to effectively lead. Around the same time, a clip from 2010 BlizzCon convention resurfaced, showing Brack and other senior developer laughing out a question from a woman critical of the skimpy outfit worn by some of their game's character. Ja. Så... Det hjälper ju inte. Nej. Så... Om man sitter och skrattar åt en person som sitter och ställer en seriös fråga, du vet. Ja.
Då visar man ju vad resten av företaget står för, många av dem. Precis, vad deras riktiga åsikt är. Om Ja, moralitet. inte nödvändigtvis. Det kan ju vara så att alltså man kan inte räkna med att en individ representerar hela. Visst, Nej, att men kanske är vdn, visserligen då är det en sån. Men om vi säger här- så här, alla är på alltså Birk, Mm. tänk dig så här. På panelen satt majoriteten av alla seniorer. Alltså de som hade högsta sägningen i Blizzard, okej? Ja. Och alla skrattade samtidigt på grund av frågan. Eftersom han ställde som att ja, vi skulle kunna försöka. Och så skrattade de. Ja, det är illa värre. Ja, det ger ingen bra bild överhuvudtaget. Men Nej, det är som en sa då också efter den här kritiken om den här klippet från BlizzCon, det var också att när den frågan hade ställts, Ja. det var lite artiklar efter det, som de frågade spelare, alltså andra spelare, både kvinnor och män, och unga personer överhuvudtaget, om det där med att om de störde sig på den här skimpiga grejen. Det var lite här 50-50 var det ungefär. Jo, det Det kan var- jag tänka mig. Så att jag vet att det är en så här fråga som de flesta gamingföretag får. Varför har ni så skimpiga grejer i den karaktären? Varför gör ni så? Gör ni så? Så det är en klassisk fråga. Jag förstår att det är en omtyckt fråga att ta upp på ett konvent och sådana grejer. Jo, Men att sitta och skratta åt den och inte ta en diskussion om det, det tycker jag är fel. Så jag tror inte ens, vad heter det, Dead or Alive, de som gör fighting-spelet med skimpig outfit, inte ens de har skrattat. nej, de hade ju fått den frågan också. De har fått den flera gånger. Ja, herregud. men lyssna. De har fått den frågan på, jag tror det var på... Vad var det där konventet hette? De har fått det förra året. Nej, Comic Con. När de hade panel där i Comic Con som är i San Diego där. Ja, San Diego. Då hade de en panel där Ja. med Capcom och alla möjliga. Mm. Och alla de företag som satt där i den panelen fick ju samma fråga om och om igen om det här med skimpiga grejer. Och de tog det på allvar. Och de hade en bra diskussion med de som satt där. Och det tycker jag är bra. Men när Blizzard sitter och garvar åt det, Och det hoppa tycker jag frågan. bara. De svarar inte, Ja. de hoppar den liksom. Ja. Men det som jag tycker också, det här, man kollar på första artikeln där, Why does this matter? Det som de tar upp här. Ja. Alltså, det kändes inte riktigt som de tog det på allvar. Inte ens när skandalen kom ut. Nej. Så kändes det som att deras ledning överhuvudtaget tog det på allvar. Det kändes som inte riktigt de visste vad de skulle göra med det. De visste ju om det. Misstänker de visste om det här så jävla mycket. Vad som har hänt. Och sen damp skandalen ner och satt de där. Vad gör vi nu? Hur löser vi det här? Har du hört om Bill Cosby-rummet de hade? Ja, jag vet. Den var ju skandal. Okej, det här är en rolig bild. Vet du vad de hade? CEO, alltså han som var ledaren, Jay Allen och de andra seniorutvecklarna. Vet du vad de hade för gemensam? Eller tillgång? De hade en så kallad Bill Cosby-rum. Där de bjöd in andra gäster och ja. Vet du vad Bill Cosby är känd för? Och så hade de en stor Bill Cosby-tavla på väggen. Ja, för att det heter Bill Cosby-rummet. Men vill du veta vad Bill Cosby är känd för egentligen? Pedofil. Ja, bland annat, och sen våldtäkt. Våldtäkt. Så de hade en personlig våldtäktsrum. Ja, det är ju inget bra tecken då. Det kommer inte hjälpa under rättegången, eller hur? Nej. Definitivt inte. Nej. Så jag säger så här. Jag tycker det är bra att han Allen steppar down alltså från sin roll som president. Men den personen jag tycker personligen det är ju CEO:n, han för Activision Blizzard. Ja. Alltså Bobby. Han har ju också, hur ska man förklara? Han har ju, borstat undan de här problemen. Han har vetat om de här problemen. Och som jag förstår nu när allting uppdagades, han trodde ju inte det här skulle bli känt. Han trodde inte att det skulle eskalera så mycket som det gjorde. Nej.
Och han är under stor press nu, så många tror till och med att han kommer avgå nu också. Ja. Och åker på något värre om man har otur. Ja, men liksom, tänk dig så här, Birk. Ända sen Activision och Blizzard blev en, du vet. Ja. Så har han vetat om det här om Blizzard. Och han har försökt tona ner allt. Men, och det roliga är det här att han har erkänt. I CNN så står det till exempel så här att Activision Blizzard CEO Bobby Kotick tried to dial the temperature down, admitting in a note to employees last week that the company's initial response had been tone deaf, and that it was hiring an outside law firm to investigate the claims. Och sen... Ja, exakt. Alltså det säger en hel del, bara det liksom. Och sen bara... Ja. But that didn't stop the dozen employees from staging a walkout, alltså strike, du vet, at the company's campus in Irene, California, with hundreds more joining the virtual, alltså du vet när de joinade World of Warcraft-grejen ju på onsdagen. Some of the demands include greater pay, transparency, and the end of mandatory arbitration. Fan vad min engelska suger. Arbitrary tror jag du menar. Arbitration. Det är ett kön i slutet ju. Ja, och sen så pratar de om det här med watershed moment, att it set up stand-up between Kotick, an industry veteran who became CEO of Activision in 91, and his employees, and that could end up being a watershed moment, not just for Activision Blizzard, but for the gaming and tech industry at large. Och det är som Christer sa ju liksom, att det här kommer påverka alla. Alltså, det kommer också skapa en MeToo-movement. Det här är ett MeToo-movement bokstavligen för alla. Liksom. Inom tech och gaming-industri. Ja, exakt. Så alltså ett företag jag sitter och funderar på. Vilka då? Jag tänker på Apple, jag tänker på Microsoft. De kommer definitivt smaka på det här. Jag tänker på EA Games. Ja, låt EA Game hamna i helvete. Ja. Varför då? Amen. Skojar du, Birk? Skojar inte, jag är inte lika insatt i det där. Nej, men jag förvånar mig inte om det inte finns något sånt här hos de här bolagen också. Om vi säger så här, EA Games är känd för att liksom de pressar sina utvecklare. De har också så här crunch time, turbo, för att släppa ut billiga spel. Okay. Alltså de behandlar inte sina anställda helt perfekt, kan man säga. Nej, och folk har misstankar om att det som har hänt i Blizzard har hänt i flera andra spelutvecklingsbolag. Så jag tror alla de här stora, jag säger inte att det är så, men jag säger det, chansen är ganska stort. Är väldigt, väldigt hög att det finns sånt i de här stora teknikföretagen och spelföretagen, de här riktigt stora bjässarna. Men jag hade en diskussion med min polare igår, vi satt och diskuterade i flera timmar igår, gjorde vi. Och då drog han upp Nintendo. Och jag satt och tänkte bara så här: ja, tänk om det har hänt någonting sånt där och ingen vet om det än, och Nintendo har löst det på ett snyggt sätt. På något sätt. För det kan vara så här, det finns de bolag, jag säger inte så här, alla bolag beter sig så här illa som Blizzard gör. Det kan vara så att, säga om det har hänt på, säg Sega eller Nintendo eller någon annan, och de har löst det på ett bra sätt genom att, nej, du som anställd och behandlat den här anställda dåligt, sorry, där har du dörren. Och har de gjort så, andra företag, det är jättebra, det är så det ska vara. Jo. Men som Blizzard gör när folk rapporterar in, eller Activision Blizzard, när det rapporteras in, de bara, ja, det är synd att det har hänt, men ja, vi får hoppas det inte händer igen. Det är ungefär den stilen de har kört. Jo, precis. Och jag har haft vänner som har jobbat inom gamingindustrin för stora gamingföretag. Och flera av dem har berättat att så här illa har de aldrig blivit behandlade på deras företag där de har varit. Och jag har haft kompisar som har jobbat inom Blizzard.
Så... Och då bör man undra lite, varför slutar det 2 av mina vänner på Blizzard? Bör man undra lite smått. Ja, du. Ja, det kan ju inte ha att göra med illa behandling, eller? Ja, alltså... Om man ska tänka ironiskt. Alltså, ironiskt, ja. efter allt det här, då, det förklarar en hel del för folk. De har inte vågat säga någonting vad som har hänt och varför de slutat. Men när man pratar med dem så säger de, vi har väl inte pratat om det, har de sagt varje gång. Och en av dem sa att den personen fick ett bättre erbjudande på ett annat bolag. Det kan man ta en sån diskussion om. Jo. Så att jag känner så här. Det här... Jag hoppas det blir något bra av det här. Alltså folk förväntar sig nu att den största personen, alltså CEO för Activision Blizzard, att han ska hoppa av, alltså Kotick. Eftersom Jay Allen hoppade av, eller han avgick. Så, och det gjorde han ju självmant. Ja, han var ju tvungen. Han till och med skickade ut ett brev, gjorde han till både anställda och till media, där han berättade varför han avgick. Ja, men nu förväntar sig folk att Kotick ska göra likadant nu. Ja, jag hoppas Bobby gör det. Ja, det hoppas jag med. För det här har ju pågått för länge. Och han har ju sopat igen. Han har ju liksom undanlagt allt. Så att det inte skulle ha kommit ut. Men nu kom det ändå ut, så... Ja. Så jag tycker det är bra av Kalifornien att de tog tag i det här. Verkligen markerat att det här är inte okej. Nej. Och jag hoppas fler länder gör likadant om de uppdagas. Säg det skulle hända någonting på något av våra... Vi har ju väldigt många spelföretag här i Sverige. Hur många har vi egentligen, har jag undrat? Vi har för många nästan. Hela Stockholm är full. Jaha, det är så sant. Vi säger så, det är många. Alltså, Sverige är väldigt stor inom spelindustrin. Jag menar, vi har ju DICE här. Vi har... Ja, det vet jag. DICE har vi ju. Och vi har... Nordic Game. Det också. Men sen har vi ett annat företag, jag kommer inte ihåg vad de heter. Men de gjorde massa så här stora kända spel. Så att svenska gamingindustrin är enorm. Så... Jag har ju snokat runt lite bland mina vänner som jobbar i den svenska gamingindustrin och frågat så här att tror du det här kommer påverka svenska gamingindustrin? Och alla säger ja. Alla har sagt ja. Ja, men det är som du sa. Det är inte så konstigt, för om det händer i USA och andra sådana länder, det är ganska troligt att stora spelindustriländer kommer påverkas av med. Ja, jo, ja. Jag håller med. Och jag tror också att även den svenska regeringen kommer faktiskt ta sig en liten titt och kolla hur det står till. Det här är ju första steg. Det här är en av de första, hur ska man säga, små steget i det kallade digitala game Me Too movement, skulle jag nästan säga. Ja, alltså det är ett stor grej att en delstat i USA stämmer ett stort teknikföretag. Ja. Det är alltså teknik/gamingföretag så här. Ja. Men jag tycker det är bra gjort och jag hoppas det blir något bra av det här nu. Ja, vi hoppas, vi får se hur det blir, och vi kommer ju rapportera efter det som har hänt liksom. Så vi kommer ju tala om vad domen blir och sådär. Ja. Och vi kommer tala om hur... Alltså det här kommer vara en stor snackis de närmaste året. Absolut. Och det här kommer ju påverka hur spel... Alltså tänk så här nu. Allt spel som håller på att utvecklas eller designas nu kommer alltid bli delayad eller liksom bli protestad under tiden. I synnerhet om företaget har betett sig där. Exakt. Eftersom arbetarna nu har ju ett så kallat, men jag behöver inte göra klart det här. Om inte ni skärper er så kommer jag inte göra klart spelet. Likadant med spelarna liksom, att de strejkar under World of Warcraft eller liknande liksom. Ja.
Och alltså det var ju en strejk på Ja, Blizzard det för tog vi länge upp. sedan. Det tog vi Blizzard upp, ja. nej, för ett bra tag, ännu längre tillbaka, jag tror det är 2 år sedan eller någonting. Där de blev sura för att de inte fick tillräckligt bra betalt heller. Du pratar om pengar, Ja. lönstrejken Ja, de lön, hade. ja. Ja, så Just att, det. så att Blizzard har inte behandlat sin personal, tycker jag, bra från början överhuvudtaget. Nej, men som sagt, förhoppningsvis är det en kall dusch som de behöver nu. Ja, jag hoppas verkligen det. Ja. Inte bara för dem utan för hela Andra spelet. också ju. Ja, men det Ja, för andra, alltså, ja, för andra också. det tror jag herregud. också. Det tror jag också. Ja du. Men som sagt, vi kommer lägga upp länkar om artiklarna och så. Så ni kan läsa det. Och vi kommer ta upp det här. Vi kommer fortsätta ta upp det här när vi får veta vad som har hänt efter domen och allt liksom. För det här är ju en pågående rättegång ju. Som sagt, läs artiklarna, finns mycket intressant att läsa. Ja. Båda två. Ja, och vi kommer ju lägga till några fler artiklar. Så Ja, ni kan ja. läsa in lite mer info från andra vinklar liksom. Men, ska vi avsluta? Absolut, jag har inte så mycket mer att säga. Du och Birk, har du något att säga annars? Nej, jag har nog kommenterat allt jag kan komma på. Ja, yes. Men okej, men för att avrunda det hela. Vi hoppas att ni har hängt med oss så pass långt nu. Och som sagt, till nästa video så får vi se vad vi pratar om. Heta hörnan kommer komma tillbaka, men det kommer ta bara lite längre tid eftersom vi samlar in lite mer material att prata om. Och ja, om ni har någonting annat ämne som ni vill att vi ska ta upp något specifikt eller rent så skriv gärna, kommentera gärna i kommentarerna som sagt. Och annars, det var väl allt för den här gången av Nördhörnan. Jag vill tacka er för den här gången. Christer, Birk, tack för att ni joinade. Japp, Och så lite. Yes. så lite så. Men ni Ha det får gött. höras då. Hej då. Hej då. Hej då.